I 4 år har Malmö haft en arabisk filmfestival. Nu är ni ute på turné, bland annat då i Växjö. Varför valde ni Växjö? Växjö är en väldigt intressant stad på väldigt många vis. Den har både det här, att den är en väldigt stor studentstad har blivit. Att den har en väldigt stark kultur av att gå på kulturevenemang, på filmevenemang. Också att det är en stad med en stor mångfald, med många olika etniciteter, olika kulturer. Och alla de här grupperna har behov av att mötas i ett tillgängligt rum som den här festivalen kommer vara. Vad kommer ni att erbjuda växjöborna då? Vi kommer erbjuda en fantastisk festival med långfilmer, med seminarier, med kortfilmer, med mingel, med arabisk mat, arabisk musik. Allting som man kan tänkas vilja ha under en festival. Internationella gäster kommer besöka festivalen. Är det för både vuxna och barn? Långfilmerna är från 15 år. Däremot kommer vi hålla 2 stycken skolbevisningar nu på fredag för barn 11 och 15 år. Vad hoppas ni åstadkomma med den här typen av festivaler? Det vi arbetar med filmen som ett redskap för att uppnå en plattform för mångfald och för tolerans i samhället. Vi tror på filmens kraft att kunna ena människor, att kunna ena olika grupper i samhället. Och samtidigt att det ska vara en festlig, riktig filmfestival av bästa kvalitet. Är du säker på att det lockar folk då? Jag är övertygad om att det lockar folk. Då kan man fråga, blir det en fortsättning nästa år? Det hoppas vi naturligtvis på. För oss är det här ju jätteroligt att vara en samarbetspartner, för det stämmer så väl överens med vad vi försöker i vår dagliga verksamhet, just att sprida mångfald, att visa filmer från många länder. Det tänker vi ju ständigt på, från olika kontinenter, och så det ingår ju i vår målsättning. För precis som Elisabeth sa, det går ju helt i vår linje också att i våra logga så står det Kulturhuset Palladium, ett kulturhus för alla. Så det var helt självklart att anamma detta och nå ut till en bredare målgrupp. Och sen har vi ett jättestöd från kommunen när det kommer till arbetet med mångfald. Så det var helt självklart. Och det är också alltså utan den här lokala förankringen liksom blir ju liksom själv det här liksom, det blir liksom inte samma sak. Vi måste grunda det i staden liksom, för att det är staden det handlar om, eller regionen eller kommunen liksom. Så just det att vi känner det här starka stödet, det gör att vi tror på att det kommer bli synligt bra. Det gör det ju så mycket roligare än att om det var en kommun som motarbetade och inte tyckte det var intressant. Det är mycket, mycket roligare. När började ni den här turnén? Det var inte första stället. Nej, det är det tredje nedslaget kan man säga som vi gör. Själva turnén tog sin start under vår huvudfestival som pågick mellan den 26 och 30 september. Mm. Och då gjorde vi dels den stora festivalen och dels 3 stycken festivaler på olika håll i Skåne. I Landskrona, Kristianstad och Helsingborg. Sen i oktober så var vi iväg i Borås och Göteborg. Så det var det första toppet utanför Skåne. Så nu blir det här sista toppet för året i Växjö. Och så efter Växjö kommer vi åka vidare till Norrköping på söndag måndag. Okej. Så det blir fredag lördag Växjö, söndag måndag Norrköping. Och sen är ni tillbaka nästa år? Sen kommer vi tillbaka i januari, då ska vi till Luleå.